Tjena. Idag har jag farit ut till Ekoparkens gatan. Som ligger en bit ovanför vinden. Ganska nära Vindelälven faktiskt. Väldigt nära Mårdseleforsen också som jag har vloggat om tidigare. Jag har farit ganska långt in i Ekoparken till ett litet naturreservat som heter Kammens naturreservat. Det här är ett område som är väldigt påverkat av inlandsisen, så det är ganska långa rullstensåsar. Jag var här senast i höstas faktiskt med min kompis Marcus. Vi bodde över här då i mitt taktält. Jag har en ganska tidig vlogg om det från september eller oktober. Om den trippen. Då tog jag faktiskt en bild som jag blev väldigt nöjd med, som jag har printat upp och hängt på väggen. Idag har jag kommit hit då, ifall vid 4-tiden tror jag. Ungefär någonting sånt. Och efter en lång resa från Umeå, eller lång, tar en timme, en och en halv. Jag var ganska trött och sliten efter rätt så intensiv arbetsperiod och annat strul som tar energi från mig. Och då har jag passat på att lägga sovit nu ett par timmar. Så nu är faktiskt 8 på kvällen. Jag tror jag har sovit nästan i 3 timmar. Helt underbart. Jag har hittat en jättefin plats för taktältet här. Förvisso precis bredvid grusvägen som jag körde hit på. Men det är ju som ingen trafik här överhuvudtaget. Och jag är som på en höjd. Och ser ner mot en sjö. Av mindre karaktär precis nedanför där med vacker skog emellan. Och lite längre ner så kommer den stora sjön då som heter Omträsket tror jag. Där den här naturreservatet ligger då med den här jättelånga rullstensåsen som vi ska gå ut på sen. Jag hade egentligen tänkt att köra ner till den större sjön och parkera där som vi gjorde förra gången jag var här. Men det är en pappa med ett litet barn som har slagit upp sitt tält där. Och jag tänker inte rulla ner med hela ekipaget och störa dem, utan då får vara i fred där nere. Jag tänkte nu innan jag ber mig iväg då, så ska jag ta och äta middag. En ganska sen middag, men jag har inte ätit någonting sedan lunch vid 12-tiden. Så att det blir väl till att ta fram det här Biltema-köket. Nu är det 24 grader varmt, så att nu borde det funka förhoppningsvis. Jag har ju haft problem med att det inte vill koka vattnet som jag försöker koka uppenbarligen. Men nu borde det rimligtvis funka. Så dåligt kan det ändå inte vara att det inte ska koka när det är 24 grader varmt. Otroligt varm dag idag. Att det är klädd så här, det är för att det är ganska mycket mygg och väldigt mycket knort. Så att enklaste sättet att skydda sig mot dem är att klä på sig, men det är svettigt.
kom jag till den punkten när värmen blev jobbigare än myggen. Det är riktigt varmt. Klockan är 8:30 och jag skulle nog säga att det är en bra bit över 20 grader varmt. Luften står helt still här dessutom. Så det är riktigt svettigt bara promenera långsamt takt här. Men så länge jag rör på mig så är det ingen fara med myggen. Det är när man står still och ska fippla med kameran som det blir besvärligt med mygg och knott. Men det är lätt att stå ut med när man fokuserar på att ta en bild eller filma. Jag har egentligen ingen bildidé. Alltså huvudsyftet med att fara hit i kväll, det var ju egentligen för att sova. Jag ligger lite efter i mitt sömnbehov och jag har fått mig 3 timmar nu på eftermiddagen och jag tänker gå och lägga mig direkt efter solen gått ner och sova så länge som jag kan imorgon. Jag brukar sova riktigt bra i det här taktältet som jag har. Och angående fotandet ikväll, ja, det finns ju förutsättningar naturligtvis. Vi ska se vad som händer när solen går ner över horisonten. Det verkar inte vara några moln kvar då, för nu är det helt klarblått ovanför mig. Men det blir vad det blir av det hela. Jag har ingen panik över att jag måste komma hem med någon bild. Utan som sagt, det är rekreation och friluftslivet som är huvudmålet med den här trippen. Jag tror att jag har hittat min första bild. Ingenting märkvärdigt, men någonting att värma upp med i alla fall. På andra sidan sjön där, ungefär där jag pekar, så ser ni att det är ett dött träd. Som ser ganska mäktigt ut. Så jag tänker mig en stående komposition rakt på. Och där har formatet blir väl 4/5 delar sånt där. Jag gillar det. Passar ju Instagram också. Sen det blir nog dämpare med färger. Kanske till och med svartvitt. Därför jag tror att trädet som är så pass ljusgrått kommer stå ut mot den mörkgröna bakgrunden. Men jag ska rigga min Sony A7 R3 och sätta på mitt 70-300 zoom eller vad det nu är för något jag har. Jag kommer aldrig ihåg. Sådär, jag har kommit in i naturreservatet. Kammens naturreservat. Och så har jag gått upp på den här långa rullstensåsen. Den fortsätter nu flera kilometer åt det hållet och blir bara högre och smalare ju längre bort man går. Sen tar den bara tvärstopp i sjön. Och ska man gå vidare så får man ro över det som en roddled. För att komma över till så att säga, fastlandet igen. Enormt vackert där. Har ni vägarna förbi Kammens naturreservat i Vindens kommun så då måste ni verkligen åka hit. Isälvsleden för övrigt är en väldigt populär led att både vandra, springa och framförallt cykla. Och leden här är en del av Isälvsleden, den är ganska lång. Som ni ser, eller kanske kan ana, så har jag nu vatten på bägge sidor. Sådär, när jag har knatat omkring i naturreservatet i drygt 1,5 timme. Jag har hittat någon bild. Jag blev som fixerad vid en ö, ni ser den bakom mig där. Med fina träd på och fantastiskt fint ljus på. Men jag hade jättesvårt hittat en komposition som jag var nöjd med. Och när jag väl gjorde det så ser ni att det är mängder med träd i vägen. Så det var lite klurigt. Svårt att tro att det blir någonting av den bilden, men jag ska jobba med den i alla fall i Lightroom. Thank you.
Ja, tillbaks till bilen. Vart ute och knatat i 3 timmar ungefär. Fantastiskt fint väder. Otroligt skönt. Väldigt vackert område. Men inga bilder som jag är nöjd med. Men det var inte en sån dag idag. Det är alldeles fint väder för att fotografera egentligen. Kvällen nu blev ju fantastiskt vacker. Sjön helt stilla som ni har sett. Och lite färger i himlen. Eller åtminstone i horisonten. Men inga kompositioner och inga bilder. Så kan det vara. Nu är klockan bra bit över 11. Solen har ju gått ner precis. Och det är dags för mig att gå och lägga mig och sova. Jag behöver sova i många timmar. Så att jag tänker sova tills jag är utvilad imorgon. Sen får vi se när det är. Rimligtvis har solen gått upp ordentligt naturligtvis. Den går upp klockan 2 i natt. Men så att det läknar på sån atmosfären och liknande. Försökt allt kliande, men myggen är riktigt kämpiga ikväll. Ettriga, och jag brukar inte bli biten, men det är nästan löjligt. Ja. Som sagt, lite fika i säng. Syns vi imorgon bitti. Ja, god morgon. Eller snarare god förmiddag, för klockan är snart 10. Jag har precis vaknat och klivit upp. Så, det är ingen idé att ge sig ut och leta efter bilder. Solen står högt upp på himlen, inte ett moln. Och ljuset är jättehårt. Hur som helst så har det varit super skönt. Och jag hade antagligen fortsatt att sova om det inte vore för att jag hade ställt mig precis att morgonsolen har legat på. Så att, ja. När temperaturen nådde 40 så gick jag ut i tältet. Jag klarar inte av att ligga kvar där inne.